Jag har med som ett litet intro bara. Jag har inte direkt förberett någonting. Jag ska då läsa en liten dikt. Okej. Okay. Sen barnsben har jag drömt om att stå i den här salen och få vara mellanaktig Melodifestivalen. Ibland är allting glatt, ibland är allt en sorg. Ibland är det en dans till What is Love i Göteborg. Ibland vill man flyga, fast något håller den kvar. Ibland är det trygghet, ibland är det en svulstig studiokar. Ibland är kärlek lätt, ibland är det en knepig grej. Ibland är det programledarens tjej. Berusad av kärlek, av hjärtat någon högg. Ibland av en flicka, ibland utav glögg. På himlen lyser stjärnorna, på ögonens pupiller. På tvåan är det slutet på en brittisk thriller. Tack allihop för all kärlek ni lagt på festivalens sista mellanakt. Tack Sverige. Verkligen.